God morgon och välkomna till en ny vlogg här på kanalen. Klockan är 5:30 på morgonen och ja, här har vi henne. Bam! Vi ska åka till Norrköping och lossa, förlåt. Nej, jag ska bara starta upp här, ni får stå lite snett. Mycket med hela grannskapet. Vi ska till Norrköping och lossa. Och därefter så ska vi lasta i Norrköping. Sen blir det faktiskt köra till Målilla. Och jag tänkte att ni skulle få följa med mig idag. De här kan jag klara med så länge. Du ska tända upp påbelysningen med. Det är kallt ute idag alltså. Det är liksom bara ett par, alltså det är minusgrader. Det är så jävla vidrigt så det är Så det är bara att trycka upp värmen och sen in med kortet. Tjing tjong. Tjena. God morgon. Så! Och det är så kallt! Men som sagt, vi ska åka och koppla på vagnen och sen ser ni? Ja, sen drar vi. Growing up ain't easy. Too many things to do weekly. Too many thoughts to think deeply. Too many thoughts to be sleeping. Yeah. Oh my God, I'm not eating. I feel so empty, I'm receding. And all of my friends are misleading. All of these posts and the lives they're leading. Yeah. Oh, no way, I ain't gonna stand for this today. I'ma keep my head down, I'm okay. I don't wanna listen to a word they say. And we all know fear is a slogan, yeah. And we all feel broken, yeah. And we all outspoken. Need someone who could just go. Sometimes I struggle in this place. Been in circles several days. Never knowing the right way, yeah. Sometimes I struggle in this place. People look the other way. And we all deal with our pain. Jag sa ju för ett tag sedan att jag förmodligen kommer dela den här bilen med någon. Men vi har löst det ändå, tror jag. Så jag kommer inte behöva lämna ifrån mig den här. För att saken är den också. Jag vill verkligen inte göra det. Jag personligen tycker att jag har marknadsfört Barbamamma då oerhört bra. Det är så många som skickar video till mig på Instagram. När de ser mig på någon parkeringsficka. Eller som när jag ska lasta och lossa och sådär. Bara på de senaste 2 veckorna har det kommit fram jättemycket människor faktiskt. Och dels tagit kort på mig och Barbamamma. Men också bara få prata. Jag tycker det är så jävla roligt att folk, alltså att hon har blivit ett sånt ansikte utåt. Och nu vet jag ju, nu kommer ni ju se den här vloggen. Jag kanske kan köra ihop förresten. Så här är det. Jag kan säga det i den här vloggen att jag och Soifa i Helsingborg kommer ha samarbeten framöver. Jag håller det lite där så får vi se hur mycket det kommer bli. Men jag vill påminna alla er liksom att vill ni köpa grejer och är i Helsingborg, sväng runt Soifa och köp lite prylar. Eller gå in på deras webbshop. Det har de också. De är fruktansvärt snabba på att skicka ut grejer. Bara för att ge er adressen också till det där då. Så gör vi så här.
Men dumma telefon. Soifa. Den stationen. Ligger på Bunkalundsvägen 2 i Helsingborg. Och det är ute liksom vid, eller vad heter det? Är det Ättekulla där åt eller nej? Skitsamma, jag ska inte säga vilken områden. Men i alla fall, här har ni det om ni ser. Så åk dit och kolla in deras shop. De har fruktansvärt mycket. Jag kommer åka dit någon dag igen. Jag har varit där liksom 2 omgångar nu på 1 vecka typ. Men nästa gång så kommer jag även filma där inne och det vet de om. I och med att vi ska göra samarbete då. Men skitsamma, nu ska jag dricka kaffe och bara ta det lugnt. Så ses vi sen. It's been a roller coaster, but you stayed. And now I'm taking over for the day. 'Cause I can be what you wanna be. And I can feel but you lie for me. Take me to a place I'm calling for. Open up the doors I'm knocking on. Oh, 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 oh. I'm losing control. Nu har vi lastat och ja, jag tänkte visa er den här för ni har ju inte sett den här. Jag har ju faktiskt vad heter det? Jag har ju faktiskt handlat lite små grejer och som jag sa innan så väntar jag även på grejer från Soifa. Den här bordsmattan kommer faktiskt ifrån Soifa i Helsingborg. De har en massa olika modeller, alltså på text och färg och märken och sådär då. Så den har jag lagt där. Här hängde jag faktiskt min lilla vimpel. Eftersom gardinen är ju här nu och den går så långt ner. Så hänger jag vimpeln där så syns den ändå inte utifrån. Så det är så det ser ut nu. Och där uppe då hänger den. Jag har även på både förarsida och passagerarsida satt upp såna här klistermärken. Och jag menar det är ju väldigt enkelt att följa. Eftersom det är min lastbil och mina regler. Vad gör jag just nu? Ja. Jag sitter faktiskt bara och väntar på att klockan ska gå nu. Jag har lastat och jag ska åka till Målilla och lossa det här. Jag måste ringa den bonden också bara, för jag blir inte klok på adressen. Det var som förra gången jag skulle lossa gödning. Då hade jag en adress på fraktsedeln. Så ringde jag och jag frågade alltid, ja är det den här och den här adressen? Och det var tur att jag gjorde det, för han bara, nej då kommer du fel. Och det var liksom inte fel på 100 meter utan vi snackar kilometer. Vi kanske till och med snackar 1 mil skillnad. Men så jag måste ringa och kolla här, för att när jag knappar in adressen på GPSen så kommer jag bara till en jävla mitt i en korsning. Men det är ett lantbruk AB, tjalalala. Men det kan ju vara lilla kutt som driver ett AB liksom. Men skitsamma. Det roliga är nu med att jag står på ett ställe som många andra gånger där det inte finns någonstans att äta. Så jag får bara ta en nödlösning här nu så länge. Coca-Cola.
Och snus. Det blir bra. Nej, det var inte det jag skulle visa. Jag har faktiskt lite salami här i en burk. Och sen har jag en pärlboll. Det är faktiskt det enda i matväg som jag har i lastbilen just nu. Jag brukar ha i frysen och sådär, men jag har faktiskt inte fyllt upp. Utan jag tänkte att jag ska äta upp det som jag har nu, för sen är det ju påsk. Vilket innebär då att man är ledig på långfredag, lördag, söndag och måndag. Så den här veckan blir ju kort. Och likadant nästa. Men det kan jag absolut leva med. För jag och min familj, vi har så mycket planerat nu under hela påsken. Och det ska faktiskt bli väldigt mysigt att fira påsk. Jag vet inte, jag har inte känt så någon gång innan när det gäller påsken. Men ja. Fredagen är vi bortbjudna. Lördagen är vi bortbjudna. Söndagen är vi också bortbjudna. Så ja. Det blir inte mycket matlagning hemma. Men det gör ingenting. Nu kommer en lastbil. Vad fan, det är hon ju. Helvete heter hon. Jag har sett henne på Insta. Jätte rödhårig. Skitsamma. Katrin någonting. Ja. Men så ser läget ut. Ni kanske vill se. Ni kanske ser lastbilen här när hon kommer här. Hon ska lasta på Jara. Oj. Där bak står hon. Där. Så, nu är jag hemma igen och jag har hämtat paketet ifrån Soifa. Jag kommer länka till deras webbshop också här nere i beskrivningen. Så vill ni själva köpa någonting, så bara klickar ni in på den länken. Så kan ni kolla där. Jag har som sagt ingen aning om vad som ligger här i. Utan det blir en liten överraskning. Och jag kommer inte sätta på det här då på lastbilen, för att jag orkar inte koppla loss släpet. Så jag har parkerat lastbilen längre bort. Men till att börja med så har jag fått 2 stycken såna här skyltar i plast. Alltså hårdplast. Så de här kommer jag att montera fram i grillen. Jävligt nice. Alltså verkligen. Jag kommer även lägga ut bilder på det här på Instagram. Och även där kommer jag då länka till Soifa i Helsingborg. Kanon. Babamamma kommer bli jättefin. Vi ska se här. Och de skickade faktiskt även med en turkvissla. Så nu äntligen har jag en turkvissla. Nu ska jag bara försöka koppla in den här själv på något vänster. Så jävla gutt. Alltså det är helt suveränt. Fy fan, nu kan jag bara vissla runt. Fan vad gutt. Det gläder mig. Och sen har jag även fått en tröja. Sen var det något mer. Har de skrivit någonting här på? Jag ska faktiskt läsa det här brevet också. Hej Joakim, nu ger vi oss ut på okända vägar. Superspännande, smilegubbe. Din kod för rabatt i vår webbshop är såklart någonting. Meddela mig när jag ska aktivera den. Kör försiktigt, hälsar Soifa-gänget och Tina. Så där ser ni. Där uppe. Soifa. Men som sagt, jag kommer även jag kommer lite längre fram även ge er en rabattkod faktiskt tillsammans med Soifa i ett litet samarbete. Så när det är dags så kommer jag att
ge ut den på Instagram till att börja med och i en vlogg. Nu är det ju april. Jag tänker att vi kanske ska försöka få igång den till maj. Men ja, just det, tröjan här med förresten. Det är en svart t-shirt. Jag kan säga innan jag ens egentligen tar på den att det ser ut att vara sån här funktionströja, ni vet, när man typ tränar. Så att jag kan tänka mig att det är riktigt skönt material. Jag vet inte om ni ser det här. Det kanske ni inte gör. Men det är massor med såna här hål i den. Så det är en tröja som andas. Där har vi det. We love trucks. Och sen där uppe står det Soifa. Och även då fram på bröstet. Så det här blir supernice alltså, verkligen. Så ja, vad ska man säga? Tusen tack till alla er på Soifa i Helsingborg. Det här, jag ser fram emot det här. Det ska bli riktigt spännande att få samarbeta med och kunna erbjuda mina tittare en rabattkod. Men det här var allt för denna vloggen. Det blev tyvärr inte så mycket roligare än så här. Som jag sagt innan, det är inte alltid lätt att filma när man bara ligger och kör liksom 8, 9, 10 timmar på en dag. Det finns inte så mycket att filma då. Jag kan prata om någonting, men det blir inte så mycket så. Ibland lastar och lossar jag bara en gång liksom på en dag. Resten så kör jag. Men i alla fall, ge den här videon en tumme upp. Lämna gärna en kommentar där nere. Så ses vi när vi ses. Och kom ihåg, om ni ser mig ute på vägarna, fotografera gärna eller filma, så skickar ni det till mig på Instagram, så kommer jag att lägga upp det på Insta-händelsen. Ha det gött nu. Hej.